Välkommen tillbaka! Låt mig vara den första som säger det. Så vi fortsätter och det jag tänkte vi skulle kika på nu är FLOAT. FLOAT är ett sätt man kan få text att flyta runt en bild. Vi hoppar in i kod och så ska jag visa vad jag menar för någonting. Jag har gjort en HTML-sida och min HTML-sida har nu en image tagg. Jag har en bild som heter flower.jpg som jag visar upp. Den har även en klass flower och efter den så har jag ett stycke med text. Om jag tittar på min stilmall så har jag inga stilregler satt överhuvudtaget på min flower så då blir utseendet på det här sättet. Blomman kommer och därefter så kommer texten. Nu väljer jag att säga att min Flower ska Floata. Jag säger Float None på den där. Ingenting kommer att ändra sig, vågar jag nästan lova. Jag trycker på Reload-knappen och så här ser det ut när jag inte använder mig av Float på den här sidan. Nu kommer vi en liten förändring. Jag säger Float Left. Nu säger jag FLOAT LEFT på bilden, alltså på min FLOWER. Så min FLOWER kommer att flyta på vänstersidan och den här texten kommer att bli någon annanstans. Vi trycker på reload och ser vad som händer. Eftersom jag sa FLOAT LEFT på min bild så kommer min bild att försöka komma så långt till vänster det bara går. Och runt bilden, både uppe och nere som vi ser här, kan minska storleken en aning så blir det tydligare. Den här kommer då att flyta nedanför bilden och på högersidan. Det där gör float left. Precis på samma sätt fast tvärtom blir det om jag säger float right på min blomma. Blomman kommer då att flyta och lägga sig så långt till höger som det går och texten som jag har kommer då att flytande landa runt den här. Så float är ett sätt vi kan använda oss av för att få saker och ting att flyta runt. För ett tag sedan så fanns det inte några speciella varianter vi kunde använda oss av för att göra layout på en webbsida. Så det man gjorde då var att man använde FLOAT för att göra layout. Jag tänkte för skojs skull att vi skulle ta och göra en liten webbsida som använde sig just av FLOAT för att göra layout. Okej, vad har jag här? Jag klistrat in lite saker. Jag har en Rapper. Rapper är väldigt bra att ha. Jag lägger allting som är min sida inom min Rapper. Observera att jag använder div-taggar överallt och inte några semantiska taggar som header och footer och liknande. Det fanns helt enkelt inte på den tiden. Nu för tiden så finns det taggar som heter header och main och så vidare. Det fanns inte då och nu gör jag som man gjorde då. Rappern är en tagg som vi använder lite senare i kursen för att göra responsiva webbsidor. Så det är väldigt praktiskt med en wrapper. Den har vi runt sidan och kan bestämma framför allt hur stor sidan maximalt kan vara. Efter min wrapper har jag en header. Jag har en contentdel som består av main och sidebar. Och under alltihopa har jag en footer. Jag tänkte vi skulle ta och hoppa till våran stilmall, ta bort det vi har där, spara den och kika på webbsidan. Så där ser webbsidan ut just nu. Nu tänkte vi skulle ta och göra en sida som ser ut och funkar fast vi ska göra den som man gjorde förr. Jag börjar med att säga att min Rapper ska ha en bredd på till exempel 800. Pixlar. Sparar och testar. Min Rapper, hur stor är du? Ja, det är svårt att säga eftersom den inte har någon färg. Men 800 pixlar bred ska min Rapper vara i alla fall. Okej, därefter så har jag en header. header grejen som jag har ska ha en bakgrundsfärg som är Royal Blue. Sparar och nu har vi lite färg på sidan så nu bör vi kunna se hur stor min Rapper är. Där har vi 800 pixlar och vi kan se var den börjar och slutar. Sådär, vad ska vi göra härnäst? Jo, vi tittar på sidan och vi hade ju Content och main och så vidare. Så vi tar väl och tuffar på med våran main del. Observera nu att Eftersom vi gör det här old school så finns det ingen tagg som heter Main. De tillkom i HTML 5 så därför måste jag skriva klassen Main. Vad vill jag då göra med klassen Main? Jo, den ska ha en bredd och den ska vara 70 bred. Jag vill ha en bakgrundsfärg på den här rappen. Låt oss säga att beige är en fin färg och jag vill att den här ska använda sig av float. Den här main delen ska flota till vänster. Jag tänker mig att jag vill ha på vänstersidan 70% bred vill jag ha min content -del och sen så vill jag ha en sidebar här på högersidan. där vi sparar och testar. Jag ser att min main del ligger där. Sidebar-delen kom där eftersom det fanns plats över. Vi tar och gör det där lite mer på riktigt. Jag tar och skapar mig en CSS-regel för Sidebar och säger att du ska vara 20 procent bred. Du ska ha en bakgrundsfärg och den bakgrundsfärgen. Corn silk kan vi ta. Kornsilk blir fint och den delen ska då flota till höger. Sparar och testar. Så där, nu händer någonting lite märkligt. Min fotter la sig där. Det hade jag ju inte tänkt. Jag tänkte ju att foten skulle vara där under. Anledningen till det är att det fanns plats att lägga texten med foter i mellan main och sidebar. Så därför la sig foten helt enkelt där. För att eh, ta bort det där beteendet med att den lägger sig där det finns plats. Vi kan väl ta och sätta en liten bakgrundsfärg på den också. Eh, cornflower Blue tar den också blå. För att ta bort det där beteendet med att den lägger sig där den finns plats så behöver vi använda en Clear. Clear gör som så att eh, om vi skriver i Word exempelvis så lägger vi in ett eh, enter, vi trycker på enter för att göra ett nytt stycke. Man gör ungefär samma sak på eh, webbsidan med hjälp av ordet clear. Vi infogar en ny, vi börjar på en ny kula så att säga. Så med clear both på foten, vi kan säga clear på eh, vänstersidan. Gud, vad jag skriver fel. Så vi kan säga Clear på vänstersidan. Vi kan säga Clear på högersidan. Eller som man normalt sett brukar göra. Vi säger Clear på både vänster och högersidan. Det brukar man göra. Det är sällan man vill klära bara ena sidan. Jag trycker på Reload och där får jag upp min sida. Vi kan fylla på den här sidan med lite mer text istället för att det bara står main så kan vi väl ta och P gånger 4 innehållande lorem 100 så får vi lite text där och istället för ordet sidebar så kan vi väl ha exempelvis P gånger 2 innehållande lorem 50 för att göra oss ett par paragrafer text där. Hoppar sidan och reloadar och på det sättet ser nu sidan ut. Så nu kan vi då se hur man gjorde webbdesign för i världen. Du kommer antagligen att stöta på det här för i världen sättet mer än en gång när du är ute. Det vi gör i alla fall är att vi använder float för att låta yt. Här har vi skapat oss en yta. Den här ytan som vi kallar för Main är 70% bred och flotar till vänster. Den andra ytan som vi kallar för Sidebar är 20% bred och flotar till höger. För att saker och ting ska uppföra sig som vi vill. Eftersom vi har 70 där, 20 där så det blir lite plats över, ungefär 10 Och för att inte fotortexten ska ramla upp där så får vi säga clear för att göra det hela på ny kub kula så att säga. Så du kommer antagligen att stöta på det här sättet mer än en gång när du kanske debuggar och kikar på gamla webbsidor. Eh, nu för tiden så finns ju det bättre sätt att göra, typ, eller göra layout på webbsidan. Vi kommer att prata om det i nästa del i kursen Flex och Grids heter de sätten och det är riktiga sätt att layouta saker på men det har vi inte kommit till ännu så än så länge så kan vi hjälpligt göra layouter med float men det ska vi inte göra. Nej, det gjorde man förr. Okej, okay, ha det så gott. Hej på er.